bilden också. Ja, det kommer. Ja. Förenklade uttrycket till liter per sekund.
Vi dividerade då 5,68, alltså den mängden färgämne som injicerades med arean då 91,83. Och då fick vi 0,061 liter per sekund. Och vi fick att med 60 gav 3,71 liter per minut, ungefär. Ja, och det här slutgiltiga värdet som vi fick då, det var ju ganska relativt litet i jämförelse med det genomsnittliga värdet hos en vuxen, vilket ligger på mellan 4 till 8 liter per minut. Självklart finns det ju en felmarginal, både i integration såväl som i anpassningen. Dock så är felen så små att resultatet troligtvis inte skulle påverkas nämnvärt. Ja, att sätta in olika värden. Precis, och om man då ser på det här resultatet ur ett hälsoperspektiv så skulle det kunna betyda att patienten lider av någon typ av kardiovaskulär sjukdom. Eftersom då dessa tenderar att sänka hjärtvolymen dramatiskt. Och det är just i det här liksom, diagnostiska syftet som beräkning av hjärtvolym används i sjukvården. Vi har alltså med hjälp av matematiska metoder beräknat en patients hjärtmotorin utifrån rådata. Ett värde som i detta fall kan ha betydelse för en patient. Det var allt oss. Några frågor?